Efter veckor späckade med intressanta gäster är vi nu tillbaka i originalkonstellationen Fredrik, jag, Johan Leitet och Anders Bjarby. Hur är det med er, pojkar? Det är Det är bra, bra. tycker jag. Ja, det händer mycket. Ja, den det gamla händer mycket. Den gamla klyschan håller vanliga, igång med. ja. Ja, nej, Vi det kan har inte ju varit... köra med den mer snart. Nej, nej, så slutar man ju. Nej. Ja. Men jag tänker så här, vi har jättemycket att gå igenom idag. Vi får se hur långt avsnitt det här blir. Det ska bli jättespännande att se. Men först av allt så har det faktiskt skett en liten förändring på Discord. Vi har ju en Discord-kanal som jag hoppas att ni inte har missat att gå in på. Det finns ju fantastiskt mycket spännande diskussioner där. Men vi valde att göra om och bredda den kanalen lite. Så att numera så är det väl en mer allmän kanal om AI i utbildning och skolväsende. Teknik i akademi finns kvar där som en underkanal med lite forum och sådär. Men det är en bredare Discord nu så att ni kan vara med där även om ni inte lyssnar på oss. Fast det gör ni, annars hade ni inte fått reda på det här. Nej, men det kan ju vara åt andra sidan. Vi tänkte ju där att det är väl lika bra att bredda den här. Vi behöver inte ha en egen Discord-kanal bara för podden då, utan det... Så vi har ju tagit ett steg tillbaka där vad det gäller Discord-kanalen, och det är ju lite moderatorer nu som har... Ja, så mycket har väl inte hänt, men tanken är väl att det kan bli något sorts communitybyggande i alla fall där, som inte vi själva står för då, utan att det kan få lite egna ben. Och det är kul. Det är ju framför allt är det ju väldigt mycket roliga diskussioner nu. Jag vill bara säga så här att den är ju en rolig kanal att faktiskt bara vara med och följa i liksom. Så det är ett gäng individer där som driver det mesta. Men jag gissar att det är många som sitter och tittar på de här diskussionerna. Det brukar alltid vara så. Det är fler som läser än som faktiskt är med och skriver. Nej, men och heja er som är aktiva. Det är jättekul. Och jag läser ju givetvis också precis allting. Men det är inte alltid man hinner med. Jag försöker reagera när det är något som jag har bockat av eller så här. Liksom. Och det kommer ju galet mycket tips på allt från poddar till artiklar att läsa, till TED-talks, till ja, det mesta. Om man hade hunnit med. Ja. Vi har ju haft många spännande gäster också här, som ni säkert har hört i podden hittills. Det kommer ju också nu ett extra avsnitt på onsdag, tror jag, är tanken. Med Madde från Developer-podcasten också, så då pratar vi lite alla möjliga grejer med henne. Så det är ett jättespännande avsnitt också, tror jag. Men vi sa att vi ska försöka också hålla oss till oss tre i alla fall försöka någon gång i veckan så här, eftersom vi måste avhandla alla de här nyheterna som bara trillar in. Vi heter ju fortfarande Teknik i akademi, och jag vet inte om vi fortfarande har en tanke om att gå igenom andra saker än AI. Känslan som finner sig är väl att vi kommer nog att på sikt kanske döpa om den här podden till någonting mer passande och fokusera helhjärtat på AI, för det händer ju så mycket där. Ja, det var väl någon som sa det till oss att, där, att ni kunde ju valt något mer spännande namn med en viss betoning på spännande. Ja, det var väl ChatGPT 3.5, tror jag. Ja, Ja. precis. Men man ska ju ta ansvar i och för sig för vad man genererar, så att jag får väl ta på mig det ansvaret då. Ja. Men vi får se, vi kan väl ha, är det någon som har något spännande namn så tipsa oss gärna, annars så misstänker jag att vi får ta en sommardag här på semestern och sätta oss och spåna lite och se vad vi kan komma fram till inför hösten. Vi har ju lite idéer där, vi ska inte spoila någonting i förväg, men vi har lite idéer för någonting kul som kan hända i sommar här nu, men vi får se, det kan nog bli något roligt avsnitt i sommar. Men det är kanske allt vi kan säga för den här stunden. Ja, men det är nog säkrast så, tror jag. Lugnast. Jaha, det har varit, vi ska snart dyka ner på lite ämnen och så här, men ni har varit aktiva, ja, jag också till viss del, men på lite föreläsningssidan och så där, varit ute och föreläst och spridit ordet kring de här bitarna. Det är ju fortfarande som så att det är många som inte har eller känner till de här verktygen som nu börjar bli vardagsmat för oss i alla fall. Ja, absolut. Det är onekligen så. Varje gång tycker jag det verkar som att det är några som inte har
ens ett konto och testkört. Mm. Och nu är det lättare än någonsin också med tanke på alla nya möjligheter som öppnar sig. Mm. Ska vi dyka rakt ner i det? Fredrik, du tipsade om en bra artikel från The Chronicle of Higher Education och artikeln har det lilla korta rubriken då. I'm a student, you have no idea how much we are using ChatGPT. Mm. Precis. Och det här var ju, vad ska man säga, jag tyckte det var en väldigt trevlig artikel och det här är ju en student då som har skrivit den här artikeln. Den korta takeawayen här är väl egentligen lite att jag kan väl rekommendera alla att läsa artikeln då, den är delad i vår Discord och vi lägger väl förstås ut en länk i show notes också. Men takeawayen är ju, som jag i alla fall tog till mig, och det är väl att det ger ett nytt perspektiv till det här med AI i skolan och i AI-akademin. Det är att vi är väldigt fokuserade och jag ska väl helt erkänna att jag också har liksom haft den här fokuset på att de här texterna som genereras är då inte, alltså att man ser bara, ja, du tar bort skrivprocessen. Det är ju mycket det man ser nu, att ja, men jag behöver inte skriva min uppsats på samma sätt som innan och så. Vi har jämfört det här med rättstavning och du vet sådär. Och vi har ju pratat om att ja, det är klart det blir ett problem att man inte lär sig att formulera text på samma sätt som tidigare. Men det som jag tycker den här artikeln belyser väldigt väl, det är ju att vi tittar på fel sak. Det är inte, alltså skrivandet är väl nog kanske viktigt då i den meningen att om man nu vill examinera det eller titta på just den här skrivprocessen så kanske du missar någonting då om du har en AI som skriver åt dig. Men that's beside the point. För att vad det svåraste momenten, de får du gratis nu i din skrivprocess. Utan att det finns en endaste plagiatkontroll i världen som kommer kunna ta dig. Och om inte vi då är med och är med studenterna, eleverna i den här processen. Alltså om inte vi är medvetna om det och arbetar med de här verktygen, då kanske vi skapar, då har det blivit, då blir det inget bra. Och ett exempel som tas upp då är ju till exempel att nu ska jag skriva en, nu var det väl ett amerikanskt perspektiv här nu då, men det pratades om att nu ska man skriva en essä om någon mytologi eller på något sätt. Och det första man börjar då är ju att, ja, måste ju bara hitta ett ämne. Måste hitta en rolig vinkel. Alltså det är ju så här att någonting så. Och det kräver ganska mycket tankeverksamhet att hitta den där vinkeln. Du måste först läsa massa text. Du måste fundera. Du måste kanske sätta det här lite olika perspektiv. Och du ska hitta också din vinkel som du liksom, ja men här har vi någonting. Den får du ju one prompt och du är där. Ge mig 10 vinklingar på det här och sen så kan du välja en av dem. Så att okej, den kunde alltså utföra, som tidigare krävdes det mycket hjärnverksamhet, nu krävs det nästan ingenting. Och då är vi inte inne och generera någon text, utan nu är vi inne i själva processen av liksom utformandet av en uppsats. Och sen nästa steg då, att ja men du har ett ämne och du ska skriva om det här ämnet då. Ja, var ska jag börja? Så här, ja men kanske börja med bakgrund, det är rätt bra så här och kan ju rätt bra skriva någon liksom liten röd tråd så det hänger med igenom och ja, så här. Då kan du ju be ChatGPT att hjälpa dig med den processen, själva skrivprocessen. Innan vi ens är inne i att du har satt ett ord på pappret så har du gjort otroligt mycket med hjälp av en AI som har krävt tidigare då en väldigt, väldigt lång tankeverksamhet, för det är ju inte lätt. Om vi tittar på våra studenter som ska skriva sitt examensarbete första året, första gången, så är det är ju inte skrivprocessen egentligen som är det svåra. Steg ett är ju, okej, jag ska hitta ett exjobb, jag ska hitta någonting att skriva om. Den är ju en rätt stor huvudvärk för många studenter. En frågeställning som är relevant till det här och så vidare. Allt det där har ju nästan kommit nu for free. Och då, nu är inte jag negativt inställd till detta på något sätt. Jag tänker att det här kan ju också vara ett sätt att öka kreativitet och så man använder det. Men om vi tror som lärare, som examinatorer, att
det här är ett verktyg som hjälper studenterna att skriva och vi nog fokuserar på plagiatkontroll. Då är vi tittar liksom på fel ställen. Mm. För att det skulle ju kunna göra så att du om det nu är så att det kanske inte var skrivandet var bara 20%, det kanske var 80% tankeverksamhet för att sätta ihop liksom en röd tråd och konstruera din essä och hela den här biten. Ja, du kan ju mycket väl skriva det för hand. Utifrån ett manus, skrivmanus du har fått i din ChatGPT. Och det finns inte en plagiatkontroll i hela världen som överhuvudtaget kommer kunna ta det här. Det kommer ju vara din egna ord. Och då är det så här att, ja, men är det överhuvudtaget då någon mening att prata om plagiatkontroll? Nu är vi tillbaka igen där. Men det är inte plagiatet i sig, det är inte texten som kommer ut i AIn som är det centrala, utan det är den här stöttningen av ditt intellektuella tänkande som är det centrala. Mm. Och den kommer ju aldrig, jag kan säga, det kommer inte gå på något sätt, om inte vi sätter en hjärnskanner och en lögndetektor på studenterna, att kontrollera detta. Så den här blir ju, jag tycker så här, det var en väldigt, väldigt fräscht inslag och en ny dimension, att liksom man vänder lite på problemet, att det spelar liksom ingen roll med plagiatkontroll, vi tittar på en liten del i processen. Det är som att vi tittar, har du använt en ordbehandlare eller inte? Har du använt Word precis. Eller har du liksom så här, ja, kanske eller kanske inte, men det var that's beside the point lite grann då. Och här, det var ju ett seminarium i fredags, WASP-ED Online Seminar on LLMs and Higher Educations, som jag tror att många som lyssnar på podden var säkert med och anmälda och lyssnade på det här också då. Men då vill jag lyfta lite Arnold Pierce som är professor vid KTH. I hans föredrag så hade han en slide och så sa han att we can no longer hide behind our academic habit of assessing learning and professional process by examining and assessing characteristics of artifacts. Det vill säga, vi kan alltså inte titta på slutprodukten för att bedöma processen. Vi måste titta på processen i så fall. Och vi har väl ärligt talat varit lite lata inom akademin. Vi har hittat en genväg till att bedöma processen och den genvägen har helt enkelt varit att bara titta på slutprodukten. Mm. Hur kommer det där? Och då är ju också frågan då, om man nu tittar på det här plagiatbiten då, så kan man ju, nu tror jag att vi driver kanske lite våran agenda här nu i podden, så att man får väl ta det för vad det är då, för att det finns säkert de som har goda argument för att man ska ha någon typ av plagiatkontroll i motsvarande form som vi har haft innan då för AI-genererat content. Fine, jag kan liksom, det finns säkert sidor av det också som kan vara helt valid. Men det är ju, det kommer vara svårt, och det är lite det som jag tycker är så att ja, du kommer kanske kunna se om den texten är skriven av en AI eller inte. Vi låter oss säga att det kan vara ett case där vi liksom lyckas med detta då. Men det hjälper inte grundfrågan. Att om det nu är något sorts eget tänkande, hur man liksom konstruerar och gör uppgifter, det får du gratis då. Och då är ju frågan då hur man då gör i skolvärlden, i universitetsvärlden. Vi behöver alltså tänka om på något sätt. Vi kanske behöver ha fler seminarier där vi sitter tillsammans med studenterna och diskuterar och pratar och liksom verkligen kämpar med de här tankarna i ett klassrum utan någon datorstöd hjälp överhuvudtaget, om det nu är det vi vill ha ut. Och det tror jag att vi vill ha. Om inte annat så står det i våra utbildningsplaner att vi ska skapa den här kritiska tänkandet och en förmåga till att värdera fakta och vetenskapliga och författa en text och så då. Och då är det helt beside the point att texten är skriven av en AI eller inte, utan det är ju processen som ligger innan där som är den viktiga då. Och den kommer vi aldrig komma åt med plagiatverktygen, hur bra de än är. Så länge du inte också då skannar en hjärna och kollar av det. Eller att, jag vet inte, vad vet jag, lägger spionprogram på alla studenternas datorer, men det ska ju vara allt då. Även telefonen. My AI, till exempel.
Ja, det var det jag kan rekommendera att läsa den, för det ger ett nytt fräscht perspektiv in på detta. Mm. Och också att som vi lärare, och då säger jag nu vi lärare, även inklusive dig och mig Johan, så är det att vi har nog, jag kan ju tala för mig själv i alla fall då. Vi har tänkt att det här är ett verktyg som de använder för att skriva texter med. Och nej, det är nog inte så, utan det är ett verktyg som du använder för att hjälpa dig i din tankeprocess. Och den, och den är ju positiv, förstås. När man tänker efter så är det ganska självklart när man ser det så här lite externt från som jag, för det är ju så vi själva använder det. Ja. När vi resonerar och tar fram vad nu kan vara en upplägg till en föreläsning eller ett föredrag eller ett jobb. Så varför skulle inte de göra det? Ja. Jättekonstigt att man inte tänker på det. Men nu gör vi det. Ja, det är bra. Nej, alltså jag skulle säga att det är klart jag har tänkt tanken innan. Men för mig blev det så, det blev så tydligt. Tydligt nu då. Mm. Mm. Och att jag tror att det är ju en grej som jag tror är viktig i detta sammanhanget när vi ändå har, vi pratar i den här podden, är att verkligen. Fundera en vända till på detta. För att det är inte så enkelt att vi pratar plagiat. Plagiat har vi pratat om och det är det som är uppe på diskussionen, fusk och hela den här biten. Men vi är liksom way borta från det. Och då är det inte den tekniska skälet att vi inte kan kolla om det är plagiat eller inte. För det vi kan släppa den diskussionen också. Även om vi kan det eller inte så kommer det ändå inte betyda att det är AI med i processen. Och det är det som är det viktiga. Mm. Och jag tänker lite, det här i alla fall i högre utbildning, jag misstänker att det kan vara samma sak i, eller inte till viss del, kanske inte är riktigt samma sak i grundskolan, men i alla fall i vår vardag så är det ju som så att när man tittar på siffrorna så har man ju som lärare fått mindre och mindre tid till utbildningsuppdraget. Det äts upp av andra saker. Och genvägen är ju givetvis att just göra det här, titta på slutprodukten för att bedöma processen då. Jag tror de flesta ändå har lite en lösning här, Fredrik, precis som du är inne på, just det här att man skulle vilja vara mer delaktig i hela processen, det vill säga ha kanske dagliga möten med sina studenter och för att liksom sitta och ha de här diskussionerna och följa studenterna. Men sen har vi en verklighet också som gör att vi måste ta den här genvägen. Och genvägen blir ju att bedöma slutprodukten. Och här blir det spännande att titta på. Hur kan vi... Jag kan ju lätt dra kopplingen till hur man gör inom mjukvaruutveckling och Anders och Fredrik också. Hur man gör där eller hur vi gör där när vi bedömer, så tittar vi ju faktiskt också på processen, och vi tittar på processen genom att vi kan se filhistoriken när man har kodat, det vill säga det som kallas commit-historiken då, inom mjukvaruutvecklingen, att vi kan se hur har den här mjukvaran växt fram över veckorna, när har man arbetat med mjukvaran och när har man, vilka förändringar har man gjort i vilken ordning? Och då kan man ganska så snabbt se om det här är en mjukvara som har växt fram på ett naturligt sätt eller om den har växt fram på ett icke-naturligt sätt. Sen är det ju ingenting som säger då att den inte skulle kunna växa fram på ett naturligt sätt med hjälp av de här verktygen också som vi är inne på, där man får hjälp i processen, så är det ju givetvis. Men där skulle det vara lite spännande att se om man pratar klassisk akademisk skrivning, om man skulle kunna följa processen på det sättet, för det är ju ingenting man traditionellt har gjort i alla fall. Fredrik, du sa en sak här också, det här med plagiatkontroll. Jag tänkte det var lite intressant, vi kommer kanske till det här sen, men Google I.O. hade ju ett event i veckan också, och då nämnde de ju där i förbifarten att alla deras AI-genererade artefakter, jag tolkade, de pratade det här i samband med bilder framförallt, men att bilderna då skulle ha inbyggda vattenstämplar som man då ska kunna kontrollera och se att det här är genererat med AI eller inte. Så det görs väl en hel del på det området, men jag tycker det är ett intressant tankeexperiment som du är inne på. Vi skulle kunna, när vi tänker vidare, så kan vi tänka oss att man nästan när man ser en text så kan vi utgå ifrån att man ser vilka delar som är AI-skrivna eller inte, men nästan de har gul bakgrund, allt AI-skrivet, och då ta och förhålla oss till det istället, att okej, här kommer in en helt gul sida nu från en student, hur förhåller vi oss till det liksom? Ja, och om man skulle kunna tänka sig, om man nu tänker på, du nämnde bilder här nu då, alltså att det är möjligt att det går enklare att vattenstämpla eller en bild
än en text, med tanke på att vi kan lägga detaljer i den här bilden som är svårare, ja, en pixel lite här och där liksom och så då. Det här har väl funnits länge liksom i både pdf-er och bilder och sånt då. Men om du tänker en konstnär som ska måla ny och unik konst, sitter och genererar massvis med bilder i Midjourney, väljer ut en bild som den här och sen sätter sig och målar av den här bilden i väldigt hög detaljrikedom då liksom. Ja, är det liksom, jag, på något sätt så det är samma, yep. Ja, kommer det, vem är det som har gjort, vem är det som upphovsman då, eller liksom är det en AI-genererad bild då? Nej, det är klart, den är ju en målad bild. Du har ju ett konstnärligt måleri där på det då, men ja, det finns ju en annan aspekt på det. Det är ju det här, om vi vattenmärker AI-bilder, alltså vattenmärkningar finns ju alltid sätt att plocka bort på något sätt. Det kommer ju att hitta en lösning på, så att man inte vet. Om man vänder på det och ser till exempel på pengar, som har ju också vattenstämplar för sig, som de här gula prickarna kanske var, som gör att man inte kan scanna och sådär. Och de verifierar att pengen är äkta. Där är det ju vattenstämpeln som säger att det är äkta. Så de vill ju inte ta bort. Medan här finns det ett mål att ta bort det, så att du inte kan se skillnad. Så att det... Ja, just det. Ja. Mm. Det går precis, att göra det. Vänder man på det, så vill man inte ta bort det. Men det är smart. Nej, och precis. Då kommer du kanske in på delar som jag tycker är spännande. Och jag tror ni tycker det är spännande med. Vi har inte pratat blockkedja och sådär. Men där kan man ju titta på den typen av tekniker då. Släppa olika äkta texter som NFT, eller så att man kan ha ett digitalt ägandeskap och även spårbarhet. Men jag bara utgår ifrån att det görs rätt mycket på den fronten. Det borde ju vara så, det borde vara hyperaktuellt. Ja, kombinationen AI och blockkedja nu är ju en, alltså det har väl kommit ut en hel del nya kryptovalutor bara liksom med AI-temat här nu, om jag har följt trenderna korrekt då, så att det lär nog dyka upp. Ja, du kan nog använda verktygen ganska väl också för att ta fram nya. Alla möjliga tokens. Där. Jag ska säga det också, den här Waspad, för er som tror, jag för mig att den spelades in, så att det är mycket möjligt att den kommer dyka upp någonstans. I så fall kan jag rekommendera också Peter Panes och Johanna Björklund. Johanna Björklund föreläste lite om just hur tekniskt de här modellerna är uppbyggda. Det var väldigt spännande. Så att kan rekommendera det där. Jag utgår ifrån att någon postar i Discorden när det väl dyker upp en inspelning av det. Vi tog ju tidigare upp, vi har ju pratat om den här AI-dilemma när vi var nere i våra dystopiska trakter där. Och det var ju en liten liknelse där, tror jag, som fick lite fötter. Och det kom också en debattartikel i DN för några veckor sedan här kring det här flygplanet då, att... Vad var det? 50% av alla AI-forskare anser att det finns en 10% risk att allt går åt skogen. Va? Det var när vi var nere i de här dystopiska tankarna. Det visade ju sig, och jag såg det först, det var Linda Manila som postade på Facebook, det var jag såg det först, men jag sett det på andra håll också efteråt här. Att den där undersökningen som det där baserade sig på var ju kanske inte helt statistiskt säkerlagd, för det var rätt så få respondenter. Man gjorde väl ett urval i det stora av respondenterna också? Så kan det nog ha varit. Och jag ska se här, nu läser jag innantill från Lindas artikel, men det var drygt 700 personer och endast 162 svarade på frågorna där. Och då baserade sig det på de här 162 personerna. Då. Och det var alltså 81 personer som var de här 50% av alla AI-forskare. Så att 81 personer är 50% av alla AI-forskare då, enligt det här. Så man ska kanske ta det med en liten nypa salt, den där undersökningen. Men det kan vara bra att känna till. Mer grejer då? Jo, open source har jag skrivit i show notes här. Jocke lyfte ju detta, Jardenberg, när vi pratade Snap med honom. Och det hade också kommit en artikel då från ett läckt dokument
så gott man vet i alla fall, eller det är väl bekräftat att det är ett läckt dokument från någon anställd på Google som heter "We have no moat and neither does OpenAI". Och den här artikeln tar väl lite utgången i att open source kommer att sopa banan, menar man väl på, med de här stora språkmodellerna, helt enkelt för att man kommer att vara så mycket snabbare med, ja, kunna utveckla de här modellerna i mycket högre hastighet än vad man kan göra på de här stora företagen. Och Fredrik, du hade ju en föreläsning i fredags där du väl berättade lite om just, du hade tagit några timmar och satt in lite i hur det ser ut på just det här området. Ja, precis. Och det är ju, man kan egentligen säga så här, det är ganska svårt att sätta sig in i, om man nu säger att nu ska vi prata open source och prata stora språkmodeller, så är det blir ganska stort rätt snabbt. Så man kan säga så här att det finns en jättebra sammanställning, och nu visar jag på skärmen här, så kollar man detta på video också, kan man se att jag håller på att scrolla omkring här nu i en stor graf då. Och det här är Stanford som har tagit fram en graf då av ekosystem av olika foundation models och inklusive också alla tjänster som bygger på de här. Så om vi nu tittar på Snapchat så kommer vi hitta Snapchat som liksom, och en liten koppling ner till, i detta fallet då OpenAI, och de har sina moderation APIs och så vidare och sånt då. Så den här är rätt intressant om man ska få en liten översikt liksom av hur landskapet ser ut. Den här är nu 3 dagar gammal, den här bilden, och jag gissar att den kanske har förändrat sig sen dess då. Men det som jag tycker är intressant om man nu tittar på open source-biten här är ju att som Google själva då skrev i sin sån "We have no moat", jag har faktiskt några bullet points på det också för jag pratade om den. Det är ju det här att vi, Google själva menar på att utvecklingen går så snabbt och det här, the cat is out of the box lite grann då. Och det vi börjar se är att på väldigt, väldigt kort tid, och då pratar vi liksom, veckovis här nu, så kommer det en väldigt, väldigt snabb utveckling just inom open source-communityt. Där det till exempel har visat sig att ja, men det var helt möjligt att bygga den här Open Assistant. Det var ju ingen som hade börjat bygga den innan ChatGPT kom, utan det här är en utveckling som kommit efter. Och i och med då att Meta, som släppte sin Llama-modell, de släppte ju den, nu var det väl möjligtvis 2 månader sedan eller någonting, 1,5 någonstans där. Det dröjde en vecka. De släppte ju modellen, men de släppte inte vikterna till modellen. Alltså man kan säga så. Själva, ja, modellen är inte så nyttig tränad. Om inte du har vikterna till den då. Då får du träna den själv då. Men det dröjde ju bara någon vecka som var den, låg den där på någon torrent på, eller nej, det var förresten, det var väl någon som hade delat den på ett GitHub repository tror jag, första. Ja, eller via Discord eller hur det var. Ja, men den är ju ute. Så den kan ju vara så att jag har den hemma också. Man vet aldrig. Nej, men det är ändå så att den kom ut där. Och det går liksom inte att hålla. Och då börjar ju massvis med personer runt om hela världen blir helt galna och börjar bara utveckla, hitta på grejer, förbättrar. Så det de menade på i den här "We have no moat", det är ju just det här att vi som stora foundation-modeller, vi sitter på massvis med datorkraft, vi sitter på alla resurser vi behöver. Vi kommer ändå inte ha någon chans i det långa loppet mot open source-communityt. Och det finns också en annan sida av det, är att om du släpper någonting open source så kommer hela världen också att samarbeta kring dina produkter som du har släppt open source. Just det, varför har vi Linux på varenda server, dator i hela världen. Det kanske är för att det är en ganska bra modell då för många. Och i och med att Meta nu har släppt sina modeller open source så har du också en hel världs utvecklarcommunity som bygger på deras modeller som de ganska enkelt då kommer kunna fiska hem inom sina ramar då för att bygga på sina produkter.
Så det pratades lite om de bitarna just i den här We Have No Moat. Just den här bilden är jätteintressant. Jag tycker det är en snygg visualisering av de här olika modellerna där man ser ett träd nu som växer upp. Och då är det inte många år på den här y-axeln utan den börjar på 2018. Och man ser liksom att de sista åren här nu så blir det väldigt grena, många grenar. Ja. Mm. Snabbt. Har du hunnit testa någon av de här alla modellerna på något sätt, labbat med dem? Ja, Open Assistant har jag testat lite grann. Nu så var det ju, den går ju att komma åt. Om ni går in på Hugging Face så kan ni ju faktiskt, den använder Open Assistant som modell då. Och den är gratis, så där har ni ett gratis ChatGPT motsvarande då som bygger på Open Assistant. Och en av de här grejerna som är intressant är att de är mycket mindre än GPT-3 och GPT-4 i antal parametrar. Så den här Open Assistant, den har då 30 billion parameters. Då kan man lätt tycka då att då borde den ju förstås vara mycket sämre då. Men den är tränad med så mycket bättre data. Så att den här datan är mycket mer curated. Den är av mycket, mycket, mycket högre kvalitet. Och genom detta då så kan du också få ner, alltså du kan bibehålla en väldigt god modell och fortfarande få en väldigt bra modell då. Så de här modellerna är ju inte, alltså GPT-4 är ju den bästa modellen idag. Det finns ju en del andra som ligger ganska nära, så Anthropicas Claude version 1.3 tror jag de är på nu. Den är väl ganska nära GPT-4. Om man nu tittar på de här benchmarks och sånt som gör då. Men open source-modellerna ligger ju, de är sämre. Det som är grejen med open source-modellerna är ju att de här kan du ju drifta själv. Du kan ju lägga en sån här modell inom din egen infrastruktur. Och ett exempel är ju till exempel det här är ett öppet GitHub-projekt som heter GPT for All. Den har funnits ett litet tag. Och det är bara för att visa hur otroligt effektivt och billigt det är att träna de här när du har själva infrastrukturen och du har bättre data. De plockade ju hem, det är lite intressant ändå, de tog ju faktiskt och tränade den här GPT for All-modellen då på GPT 3.5 outputs. Så det de gjorde som en stor del av det datasättet som de använde för träningen, det var ju att ta data från en webbsite som heter sharegpt.com där folk har kunnat så här, ja, kolla, jag gör en prompt och sen så delar man sin prompt och sen kan man ett enkelt sätt att dela liksom sin konversationshistorik. Och då har de ju också kunnat runda lite grann det här med upphovsrätt och så då, för de har ju inte använt GPT 3.5 utan de har ju använt det som folk har delat. Och då kan man ju också tänka sig att man delar ganska bra exempel, alltså att man delar ju kanske inte när det blev alldeles fel, utan det har de använt då. Och den går ju att köra på sin egen dator. Och det här är ju har man en laptop så räcker det gott för att köra den här modellen. Och jag tror vi har pratat om den här innan, men här kan ni ju se i alla fall hur snabbt det går. Den här är 4 GB stor. Den är bra mycket dummare än GPT-4 och den är dummare än GPT 3.5 också, vill jag nu hävda. Den kan inte några andra språk än engelska till exempel. Men hade den här modellen kommit innan GPT 3.5 och du hade kunnat lägga in den på din dator, du kan lägga in den här på din iPhone, då hade det varit helt sjukt. Alltså den skriver en dikt åt mig här nu och den går lokalt på datorn då. Det här tycker jag är skithäftigt. Är det här realtid, Fredrik, det här, eller har du snabbat upp inspelningen? Nej, det är realtid. Så att den här då, är så snabbt går den. Så den är ju motsvarande vad ChatGPT 3.5, alltså. Ja, precis. Ja, nice. Ja. Och det här kommer vi väl att se mycket av, får ju misstänka framöver. Och det är väl de här bitarna som du är inne på också med det här, just att du kan träna den på specifik data så kan den bli så mycket bättre. Vi behöver alltså inte ha de här stora modellerna när det kommer till att hantera dokumentationen på vår sajt eller vad det kan tänkas vara. Och en annan grej också, det är också det här open source-spåret och sånt. Och det är ju det att vi börjar ju direkt se att det som, om vi nu Whisper som vi har pratat om flera gånger tidigare. Och jag använder Whisper ganska mycket, det gör ju du också Johan. Vi använder det är det här för att
transkribera text eller, ja. Text to speech to text. Kort. Ja, och den kom ju innan ChatGPT, så den här kom ju i höstas någon gång då, Whisper. Jättebra modell. Det är också en motsvarande transformer-modell. Jag har lekt lite och försökt bygga någon sorts realtids transkribering, men det går inte så bra med den här Whisper, för den behöver ju skapa sig ett sammanhang. Så den lyssnar inte på ord för ord, utan den lyssnar ju på en hel mening eller gärna ännu längre klipp. Och sen efter det så, den hittar ju, kan man säga, lite ett sammanhang i texten. Så pratar du om någonting, så förstår den lite grann vad du pratar om också. Någonting vi inte har lekt med än, Johan, som vi ska göra, det är ju att du kan ju börja prompta Whisper. Mm. Så när du ska göra en transkribering så kan du också ge en prompt som input till vad du vill att transkriberingen ska vara. Alltså så du kan ytterligare ge instruktioner i textform till din transkribering. Vilket är riktigt coolt. Ja, men jag tänker jag testar det på just det här avsnittet. Så att om ni går in på YouTube och tittar på det här avsnittet, så den transkriberingen som vi ser här, då har jag promptat den. Och då får jag väl prompta den som att det här är en podcast på svenska som behandlar... Jag ger den lite information kort och gott. Jag ger den våra namn till exempel och lite sådär kanske. Mm. Och där, men det intressanta här är Whisper då var ju ganska trögkört i början där. Där man skulle gärna ha en GPU, en kraftfullt grafikkort för att det skulle gå någorlunda snabbt. Och jag körde ju där med, det var ju det är ju en TensorFlow applikation kan man säga då, och det krävde ganska mycket minne och sånt då. Sen kom det ganska snabbt, det var ju han, jag tror han är ryss, jag är lite osaker, Gerganov heter han i alla fall, men enligt historien då, enligt hans egen historia då, så satt han och hackade ihop en C++-implementation över en helg. Så han är duktig på att koda, gissar jag, eller så är han duktig på att berätta hur duktig han är, vad vet jag. Men det häftiga här är att han gjorde ju en väldigt, väldigt lätt variant av den här binärfilen som då går att köra på en Raspberry Pi, det går att köra på en laptop och så vidare, och den går fasansfullt mycket snabbare. Bara förra helgen så har samma kille gjort Llama C++, vilket gör att du kan ta den här stora, gigantiska, trögjobbade modellen då från Meta. Men du kan köra den på mycket, mycket mindre och lättare hårdvara och mycket, mycket snabbare. Och det här är lite häftigt. Det är sådana här grejer som händer då när det liksom kommer ut på open source då. Så att det är häftigt där. Jag tänkte om man... Ja, jag pratade lite AutoGPT också. Jag hoppar igenom lite här. Så ni som tittar, jag tänkte bara hitta... Den här Google Mote-grejen här. Så det här är väl den bullet pointsen som vi gick igenom där, va? Är det inte så? Precis. Ja, men det har vi nog tagit det mesta där. Ja, open source. Det blir spännande att följa. Vi ska väl försöka. Vi får se framöver. Kanske vi djupdyker i något verktyg allt eftersom vi testar dem här. Satt ni uppe och tittade på Google I.O. förra veckan? Jag gjorde inte det faktiskt. Jag gjorde faktiskt inte det heller. Nej, men jag försökte faktiskt följa i alla fall keynoten där då. Och det var ju många som var spända, för att man väntar ju på liksom, med Googles förra presentation färskt i minnet, så satt man väl där och väntade så att det skulle ha glömts någon laptop eller någon telefon eller någonstans. Men det var väl en snygg och prydlig och väl sammanhållen presentation det där. Och det var ju jättemycket säkert nyheter som dök upp. Bland annat så pratades det mycket om Google Bard då, som släppts i massvis med länder. Förvisso endast på engelska tror jag, hittills. Koreanska och något mer. Koreanska också? Ja, det var några språk var det, som, förutom engelska. Men. Ja. Finns ännu inte tillgänglig för oss i Sverige eller i EU, tolkar jag det som. När jag hela EU är min uppfattning också. Ja. Precis, och Schweiz och Kanada. Så man kan väl tänka sig att det är någon GDPR-liknande. Bor man på Åland så har man tillgång till det. Så att, Se där. Ja. Ja, så men det går väl, och jag misstänker Fredrik att du har väl kört någon VPN-lösning för att komma runt det där och testa det.
Jajamän, ja det är klart. Och det kan man ju också säga det att det är ju, det är inte svårare än att köra VPN, så har ni det. Och då går ni in på bard.google.com och pang så kommer ni in då. Ni behöver ju förstås vara inloggade med ett Google-konto, men det är man ju oftast om man, som standard. Och jag har testat lite grann, jag har suttit och lekt med den. Och det är svårt att säga, så det är ju en liten annan bäst än ChatGPT. Det går inte att säga att den är liksom rent av sämre. Jag testade ju Bard även för, vad kan det varit, 2 veckor sedan eller något sånt där, innan det här eventet och nu efter. Och jag har inte gjort några systematiska tester, så det är svårt att säga liksom vad är skillnaden, vad blir bättre, sämre. Men den har ju fördelar. Det är ju, den är ju lite mindre kreativ, det är min uppfattning. Den är inte lika rolig att jobba med av den anledningen. Mm. Alltså är man van vid GPT-4 och man är van vid att sitta och jobba med det här som en, liksom en kreativ kompis, då kan man tycka att den här är, känns lite blek i jämförelse. Mer corporate kanske, lite så här, eller alltså att den ja, är... precis. Det, jag tror att den här jailbreak-biten, jag försökte få den att göra saker som inte den skulle. Vi får väl sätta dig, Anders, på detta, men jag lyckades inte, kan säga, och det hade nog så här, let's play a game och den här biten, det var, den går inte riktigt på de här bitarna lika lätt. Ja. Men det kan man säga, det finns väldigt stora fördelar med den. Det är ju att här har vi ju, den är up to date. Bara en sån grej. Att fråga om någonting och prata med den, så ligger den på mycket mer relevant information. Bara som det är. För att den är tränad och, på senare information, eller den har någon uppkopplad sökning? Både och. Vad som händer bakom kulisserna där, det är svårt att se. Om du, nu har vi har inte kommit och pratat om våra plugins än då, men vi, de flesta har ju fått plugins i sin ChatGPT nu. och det släppte de ju nu. Men om vi återkommer till plugins alldeles strax. Så om du till exempel använder Bard, så kan du på ett väldigt enkelt sätt, och den här tycker jag är ganska bra, det är ju det att du kan ju bara klippa in en länk till en artikel och sen sammanfatta denna. Och den är blixtsnabb. Den pang, och sen så sammanfattar den här artikeln. Nu gissar jag att Google, de cashar nu upp rätt mycket, så det är säkert inte ens så att de går ut och gör en request där. Jag Anders, du kanske kan... Kan mycket väl vara så, de har ju väldigt fräscha cacher på det mesta för sina sökresultat. Men den är väldigt bra på det. Och om vi jämför samma operation i ChatGPT med webbrowser-pluginet. Plågsamt. Då får du sitta där och sen, ja men ja, du hade hunnit gå in på den här hemsidan själv. Och läsa trycka kontroll, ja läsa igenom det och klippa tillbaka. Så att den, där är det så att ska man sitta och söka efter information. Alltså så här, ja men jag ska sitta och göra lite research. Jag vill liksom röra mig runt och jag vill ändå styra det mesta. Och jag vill, då är det faktiskt ett väldigt, väldigt bra verktyg. Och mig veterligen så är det ingen sån här prompt limit heller. Och den är snabb också. Så jämför du med GPT-4 och Bard, så går Bard betydligt snabbare. Mm. Dock så är det en liten sån här, jag har hunnit vänja mig vid att se de här röra sig. Alltså jag tycker den ger ett skön känsla när de här orden rullas upp framför mig. För det, då får jag en känsla av att den här ändå, alltså det blir någon sorts känsla av att den ändå tänker. Prata med dig. Ja. Mm. Medan Bard, den blaffar ju upp mer eller mindre hela, alltså det kommer det, pang. Nu är det, och den gör det snabbt också. Så du har en väldig responsivitet i den här, men det är någonting annat som har försvunnit där i det då. Sådär. Det är ju risken det där, att det blir en sån wall of text när den kommer med hela svaret på en gång. Mm. Att det blir för mastigt, istället för att man är lite mer lästempo. Mm. Men hur den är, jag tror Bard är... den ska ju vara väl så bra. Om man nu tittar på den här promotion-materialet och sånt då, så ska den väl, den ligger ju över GPT-3.5 och väl strax under GPT-4 skulle man väl kunna gissa då liksom i, ja, och den klarar av ganska komplexa saker även den. Jag bara på engelska dock. Om den kan svenska så är den duktig med att berätta att den inte kan det. Så kan man väl sammanfatta det.
om man, ja, ni har säkert sett den här, det har kommit en film på som sammanfattar Google AI i en kort som där Pichai och alla som säger vilket ord, jo AI. Eller AI blev det väl då, för de pratar ju faktiskt engelska. Men AI. Hur mycket som helst, för allting handlade ju om AI såklart på det här eventet, i princip i allting. Det var väl också som så att Bard här, de demade lite hur det här kommer integreras i sök så småningom, på alla möjliga sätt, alltifrån produktsök till den vanliga sökfunktionen. Så att, nu vet jag inte om de sa någonting när det ska lanseras i sök, men vi kan nog räkna med att man kanske kan slå på det där relativt snart då. Mm. Gmail, för er som använder det, har ju fått en riktig upphottning när det kommer till att hjälpa en att föreslå svar på mejl, där man tidigare har kunnat klicka på något och få något enkelt svar skrivet förifyllt meddelande. Men nu givetvis kommer den att kunna producera lite mer texter där. Jag tänker våra Google Homes där, den vore ju rätt efterlängtad att få en något mer intelligent högtalare liksom. De är ju inte, ja, de är inte jätteroliga att prata med just nu. Nej, det är, frågan är bara, nej just det, den lyssnar väl fortfarande efter Google, just det gör de ju. Jag bara tänkte, det här har jag inte tänkt den här tanken innan överhuvudtaget, så att nu hjälp mig här om det blir helt knasigt. Men jag tänker, jag har ju någon tanke om att om man matar in bara blaha i prompten, någonstans så borde ju vissa av de här blaha-promptarna kunna generera ett riktigt svar. Alltså att den bryr väl sig egentligen inte riktigt om vi skriver på ren svenska eller engelska, utan en teckenföljd borde på ett sätt kunna liksom bli en fråga för den som den faktiskt kan svara på. Och jag tänker då att om du har en högtalare så ligger den och lyssnar på allting alltid. Mm. Och det har man ju märkt ibland, man sitter och tittar på någon film, så bara helt plötsligt så säger det, ja, vad kan jag hjälpa till med? Bara för att den har väl uppfattat då en ordföljd som motsvarar killevippen Google eller killevippen Siri eller vilken motor man kör med här. Hade den lyssnat hela tiden, vilket vi nog kommer att komma till så småningom, då borde det kunna vara som så att alltid mitt i, jag vet inte vilken film vi ska ta, Schindlers list, mitt i Schindlers list på en av meningarna där, så tolkar alltid den här på ett speciellt sätt och gör någonting. Det borde kunna bli så när man lyssnar hela tiden, tänker jag. Vill vi ha en sån funktion? Nej, jag vet inte. Nej, vi kanske inte kan ha dem och lyssna hela tiden. Det är kanske det som är lösningen. Man ser ju hackningsmöjligheterna direkt. Mm. Precis. Man står och skriker utanför rutan, lås upp dörren. Ja, den är ju lite jobbig i sig. Ja. Det har du rätt i. Man har ju försökt att inducera ljud på olika sätt i glasrutor och sådär för att komma runt det där också. Å andra sidan, Google lås upp dörren kanske funkar även om den bara lyssnar efter Google. Ja. Ja, jag har inte testat. Ja, hur som helst, det var ett sidospår. Men de presenterade väldigt mycket kring de här bitarna. Google Photos fick sig en släng av AI också där med alla demo där de visade hur man lätt kunde bara ta en person, flytta den lite om den låg lite snett i bilden, plocka bort delar i bilden och så. Det finns ju de här typerna av filter redan. Mm. Men så rätt nice ut också att man kunde bara bredda bilden lite om man hade råkat inte få med allt man ville. Så nästan bara magiskt, bara bredda bilden lite så fyller den på där med vad som borde finnas utanför. De visar med några ballonger där, tror jag. Men det är väl det här på temat everything will be generated, så every pixel. Du Precis. Hade ett citat ifrån vem? Från Wang, vad heter han? Jensen Wang, va? NVIDIAs vd hade väl sagt för några veckor sedan här att every pixel will be generated, not rendered, generated. Mm. Det vill säga att, och så är det väl till viss del idag. Jag menar, tar du ett kort med en vanlig mobilkamera idag, undra hur många av de pixlarna som är äkta pixlar direkt från sensorn. Jag skulle väl säga noll. Jag misstänker att alla pixlar på något sätt går igenom deras lager av justering med olika
ja, metoder, maskininlärningsmetoder, ja, och annat för att lösa det där. Så att en bild tagen med mobilkamera är väl egentligen renderad eller genererad till stor del. Även om fantasin där eller temperaturen är väldigt lågt satt. Så det blir inte så stora variationer liksom. Utan ja, man fokuserar, det är likadant som våra hjärnor. Vi tittar på saker runt om oss i vår verklighet och våra synintryck omvandlas ju till en genererad modell i våran hjärna. Precis. Men jag tänker ju att det här kommer att bli jättespännande. Nu får vi se vad ni tror. Men bara en sån här sak som vi alla har levt igenom i pandemin och sitta på Zoom-möten där ljud hackar, där bilder hackar, där det bara är misär i vissa fall. Tittar man på det här med generated då, ja, men vad skulle inträffa ju på Fredriks sida i det här samtalet? Då kommer ju din röst att realtidstranskriberas och dina rörelser, så skickas den datan över, inte alltså en bitström av ditt faktiska ljud och din faktiska bild, utan egentligen bara en representation, en datamodell av vad du säger och hur du ser ut när du säger det. Och sen genereras den där tillbaka till en bild på andra sidan som då aldrig behöver flimra, aldrig behöver ha dåligt ljus, aldrig behöver tappa ljudet på något sätt. Och det skulle ju till och med vara som så att om du tappar uppkopplingen några sekunder, då kan ju faktiskt den här modellen fortsätta fylla i vad det är du tänkte säga. om man vågar det då, och sen när du kommer tillbaka så kan den lappa ihop det där lite snyggt så att man inte ens märker att du var borta. Jag ser möjligheterna här nu. Slippa ser rätt många möten här. Så. Man kan sätta ett par away och hide away. Ja. Nästa möte med sådana här kursvärderingsutbildningsråd och sånt då. Det är väl ett utmärkt tillfälle att använda de här funktionerna. Ja. Och då kan man ju nästa steg fundera på varför du ens behöver sitta där. Då kan ju din personliga AI ta din roll helt enkelt och sitta framför det där mötet. I det fallet. Det är väl kanske där vi hamnar. Ja, why not? Då kan vi fundera på om mötet var någonting som vi skulle ha. Det kan man då fundera på många möten. Ja. Precis. Men du var inne, Anders, vi sa, hinner vi prata om Lex Fridmans senaste intervju här med Stephen Wolfram? Det var en tuff bit på, vad var det, 4,5 timmar eller någonting? Ja, jag har inte tagit igenom det hela. Men, nej, inte jag heller. Man måste ju smälta partiellt, känner jag. Ja. Och Stephen Wolfram, nu får ni hjälpa mig här, men han ligger väl bakom Wolfram Alpha, som handlar mycket om formella språk och att med matematik kunna beskriva verkligheter och sådär. Så det handlade väldigt mycket om språklig koppling. Och det bara slog mig att där jag är just nu då, så precis så pratade han om det här med att språket kanske bara blir ett protokoll här mellan olika. Vi har ju varit inne på det här att det kan ju mycket mer bli så att jag sitter och skriver och författar ett mejl på min sida med hjälp av en AI som egentligen fyller på det mesta. Sen så skickas det här i form av ett dokument, textdokument. Det är egentligen aldrig någon människa som kommer att se det där, för på andra sidan så kommer det där AI-dokumentet att tolkas om och formas om på ett sätt så som Fredrik eller du, Anders, vill läsa det där då. Så att de här dokumenten vi skickade blev bara liksom en beskrivning, ett sätt att kommunicera, för att vi är så vana vid att kommunicera på det sättet. Ja. Har vi något mer att säga om Wolfram-intervjun förresten? Jag tycker den är jättespännande och tung, men jätteintressant. Ja, den är så massiv, så frågan inte ska ta den i ett eget avsnitt egentligen. Ja, men om man ska säga någonting där som jag har inte lyssnat på hela, så att då blir det ju att jag kanske hade lättare att smälta den första 1,5 timmen jag lyssnade på något sånt där. Men någonting jag tycker är intressant är ju att han pratar om att vi skapar komplexitet ur väldigt enkla modeller. Och någonting som Wolfram har jobbat med väldigt länge. Alltså jag har ändå, sen tidigare följt honom lite grann. Jag har faktiskt använt Wolfram, det här matematikprogrammet, en del när jag, alltså som mattehjälp liksom och sånt då, när man skulle förenkla stora långa ekvationer och så vidare då. Men det som jag tycker är häftigt är då att om det, visst finns det här The Game of Life, det är väl en sån här väldigt enkelt spel då, som kan bli väldigt komplext, som bygger på väldigt, väldigt enkla regler. Och jag tror det här är någonting som Stephen Wolfram, han har alltid varit väldigt fascinerad enligt min uppfattning av enkla algoritmer som i sin tur då kan beskriva stora komplexa skeenden. Så att det här att han pratar ju till exempel om den här snöflingan.
Att de är unika, varenda liten snöflinga är unik då. Det har man fått höra. Kanske de inte är, hur ska vi veta det förresten? men att själva modellen för att skapa den här, det är bara en hexagon som, du hittade till och med Game of Life där. Ja, det finns det massvis, men det är ett klassiskt problem för programmerare att börja med. Ja. Alla har vi byggt ett. Precis, man kan titta på det här medan du pratar, Fredrik. Men det finns ett antal små regler här, hur det här samhället nu, det är ett samhälle som ska växa fram här. Kanske ändra lite temperaturer bara. Precis, men det är ändå det här som jag tycker är intressant då, det är ju att de här enkla beståndsdelarna skapar en väldigt komplex sak som vi sen kanske har svårt att beskriva. Nu pratar han om mycket med fysikalisk modellering och de här bitarna utan att gräva in i sig det. Så där, om vi nu tittar på AI, det är väl en av de här grejerna att jo, men ett neuralt nätverk, alltså det går in en signal och det firas upp en neuron där och så vidare. Och så här, ja, men det är ju så här, det är rätt enkelt. Alltså det är så, hur kan den här enkla modellen skapa intelligens? Ja, men våra grundläggande fysikaliska modeller, de kan ju i sig vara ganska komplexa, men det är ändå så här, byggstenarna är ofta väldigt enkla. Om vi tar Game of Life då, som kanske är ett väldigt enkelt exempel, men med enkla algoritmer som så kan vi skapa väldigt, väldigt komplexa system. Och när de här systemen blir tillräckligt komplexa så kan den här enkla modellen, den kan fortfarande vara enkel, men du har ett komplext system. Och det var kring den här tanken som jag tyckte det var väldigt intressant att lyssna på, är att vi förstår inte, bara genom att titta på den här enkla modellen, så har vi ändå, alltså hur kan modellen vara intelligent? Så här, hur kan du den här enkla saken skapa intelligens? Och den för mig är väldigt fascinerande att tänka kring de banorna där. Och det var det som de åtminstone första en och en halv timmen pratade en del om där. Så att, för det är ju ändå någonting jag tycker man hör. Det är många som förkastar de här modellerna på grund av dess enkelhet. Jaha, ja. Men det där kan aldrig bli riktig intelligens. För det är bara det bygger bara på statistik, ord som kommer efter varandra. Det där kommer aldrig att kunna. Och det är ju fantastiskt att tänka på de här bitarna. Och jag menar, programmering som vi alla håller på med. Jag har en kollega som har ett uttryck när någon frågar, går det att göra det här? Ja, det är bara ett och noll. Sätter man i rätt ordning så går det alltid att göra. Och det är ju lite så. Alltså, det är ett och det är nollor och sen beror allting bara på ordningen. Det är ju en väldigt, väldigt enkel mekanism egentligen som ändå kan bygga de här helt fantastiska programmen som vi alla använder dagligen. Yes. Ja, men vi får kanske återkomma till den när vi har lyssnat igenom hela då. Bara fortsätta på Google I.O. så tyckte jag det var lite spännande. Vi har ju pratat om Adobe Firefly. Jag har testat den. Jag vet inte om ni har fått tillgång att testa. Jag har fått tillgång, men jag har inte orkat testa den. Så. Nej, korta är väl att den är ju inte riktigt Midjourney när det kommer till att generera bilder tycker jag. Men den har lite spännande verktyg där man kan generera texter där texten ser lite... Ja, man kan generera en text om man vill ha en rubrik, sen kan den vara förifylld med vad man vill att den här texten ska vara fylld med då, så det kan bli ganska effektfulla liksom, rubriker. Kommer tillbaks lite till ni som var med på 90-talet med Corel Draw och så här, när allt skulle vara 3D så här, för att man kunde göra. Vi kanske kommer att se en sån här, från att allting har varit väldigt tunt, stilistiskt och enkelt nu under ganska många år i design, så kanske vi kommer återuppliva det här då med 3D och väldigt komplicerade mönster i texterna, vi får se. Men Google går i alla fall i partnerskap med Adobe här, och jag tolkade väl lite som att Adobe Firefly kommer att vara Googles bildgenereringstjänst, så att de integrerar den i de här verktygen på samma sätt som OpenAI har sin DALL-E då. Ska vi nämna någonting om Midjourney 5.1? Ja, det är också. Det släpptes ju här för några veckor sedan, eller någon vecka sedan i alla fall. Och jag har testat en hel del med den personligen. Jag kan inte påstå att jag märker så stor skillnad, men då är inte jag jätteduktig på prompta kanske. Hur känner ni? Ja, jag vet inte. Nej. Jag kan inte säga att det är någon sån stor skillnad. Nej. Men den inte är väl bättre, säger de. På någonting antagligen. Jag tror ansikten tyckte någon så att de skulle vara bättre på, men jag kan inte svara på det.
Ja, men det jag har sett när jag tittat på de som är duktiga på det, så just så här mot ljus och ansikten och sol och detaljer i ansikten och att den out of the box blir mycket bättre på att ge en... Händer är den fortfarande bedrövlig på. Ja, bättre med femman än fyran, men ja, jo. Den ja. Bättre betyder inte bra kanske. Fortfarande aliens. Ja, lite så. Men det här med modellerna då, det kan man ju säga att om man använder Midjourney så kan man alltså ställa in vilken modell man vill använda, om man bara är slash settings eller något sånt där. Det går säkert att lägga som en parameter också när man gör den här. Jag vet att vi fick någon fråga på det, Anders, där, och de här bilderna som vi ser bakom dig till exempel nu, de gör du med fyran, va? Är det inte så? Fyran gör jag med. Ja. Robotarna blir lite tråkigare i femman, har jag märkt. Ja. Så det är ju, och det är ju lite intressant här att det måste inte vara så att den nyaste är den bästa, för det beror ju också på vad du vill producera. Så det ligger ju rätt mycket kunskap bakom liksom hur man använder de här modellerna, för vilket ändamål och så då. Visst är det så. Men de där robotarna då bakom dig där det hänger lite armar i luften, tycker jag, där. Det hänger mycket med axeln. Ja. Det är mycket ögon och armar som är på fel ställen och munnar och sådär, men, ja. men det gör ju inte så mycket i den fiktiva modellen. Det är värre om man ser ett mänskligt ansikte då, och ett öga sitter fel eller sådär. Eller dubbla tandrader. Det gör lite större skillnad. Ja, dubbla tandrader är ju, den blir lite läskig sådär. Händer har jag tänkt precis. På, det kan ju ofta vara att man nästan inte märker det om inte det blir väldigt uppenbart, men... Jag testade just nu 5-1 med lite händer och det var fingrarna på höger och vänster handen satt ihop och sådär. Det blev väldigt skumma grejer. Men det blir ju lite så här, det var ju också någon som, jag vet inte, det var någon i våran Discord tror jag som skrev där liksom att stackars de som har då missbildade händer och nu blir fotograferade, då kommer alla tro att de är AI-genererade. Så detta är... Det har ju varit en sån gag också. Någon kan köpa ett femte finger, gummifinger, och ha på det när du ska begå brott. För att då kan du hävda då att bilderna genererar. Just det. Jag vet inte om den... Det är inget jag kanske ska rekommendera att någon gör. Gör inte det. Jag tänkte bara visa en bild jag gjorde här inför en presentation jag hade. För jag har sett att det är ganska många som har gjort det här. Det är ett ganska kul take. Nu går det inte att dela screenshots i direkt, vi ska så här ska ni se. Men bara för att jämföra då vad som har hänt på ett år inom den här världen, och det är ganska coolt. Jag tog en bild här, ska vi se. Ibland så funkar det bra, ibland funkar det mindre bra, men nu kommer den alldeles strax här. En touchscreen, där har vi den, så bom bom. Och då vad vi ser framför oss här är en kvinnlig astronaut med full hjälm och allting, och den här prompten börjar med: "Woman in a spacesuit with glowing nebula piercing the spacetime continuum reflected in the helmet", och så är det lite mer promptning här också sen då. Men så jämförde jag, körde den här i version 1 av Midjourney som kom för ett drygt år sedan, och jämförde den med dagens version, och då kan vi ju se att den här första versionen skulle väl eventuellt kunna, man kan se att det är en kvinna, man kan se att det är något futuristiskt, men det är ungefär det ser rätt kladdigt ut rent använt, medan den bilden som då genererade 2023 är ju, ja, skulle ju kunna vara ett screenshot från en film egentligen, eller något sånt där. Ja, det har onekligen gått framåt, det får man ju säga. Ja. Och det visar ju ett annat på hastigheten. Ja, ett trix i början där, jag vet att man använde DALI och sånt under tidig höst. Det kom ju förra sommaren var det väl, DALI var väl det första som släpptes i generativ AI liksom, som de flesta började prata om då. Då gjorde man typ en impressionistisk målning, eller man bad liksom att den skulle göra det till en någon typ av konstnär, Monet eller något sånt där. Då kunde det bli väldigt bra, men då har den ju också lagt på ett lager av någonting annat ovanpå som kanske gör att de här detaljerna inte på något sätt spelar så stor roll. Så då skulle kanske den här Space Suit Women som du hade där, även den blivit en rätt snygg
tavlan. Absolut. Vad vet jag. Yep. Så det är den här realismen nu som verkligen börjar bli så otroligt häftig. Och jag skulle vilja hävda att det går redan nu egentligen inte att se om det är en AI-genererad bild eller inte. Alltså, alltså skulle du göra ett AB, ett test med många människor där du har gjort många AI-genererade bilder, så det får inte vara för mycket händer med då, men om vi nu skulle ta ansikten och sådana här grejer då, det tror jag det skulle vara svårt. Jag tror också det. Ja, och det var väl någon som vann en fototävling för nu var ju correct. Det 2 månader sedan eller sånt där som med just Kodak Pro eller någonting där. Ja. Och det är det är kul. Och det är väl det här att everything will be generated som där har det en Jag reagerar på den här, du gjorde ju den här bilden Fredrik, det är en man och en kvinna som sitter i en läderfåtölj, ganska stylish så här, unga människor, det är liksom modern design, ja men jäkligt modernt, så båda har laptop i knät. Och det jag reagerar på det är ju att det är ju en Apple-logotyp på datorerna. Och den är ju återgiven exakt i det här fallet. Det bara slog mig när jag såg den här bilden att jag inte riktigt upplevt det här tidigare, utan då har du snarare försökt, aha, det är en laptop, då ska det finnas något symboliskt i mitten, om det så är en Dell eller det är en Acer eller det är en Apple-maskin. Mm. Men i det här fallet så är det klockrena Apple-logotyper på båda datorerna. Mm. Jag vet inte. Skulle vi zooma in kan vi nog se att den är lite annorlunda. Den är lite skewed på den vänstra där och så, möjligtvis. Ja, däremot så är det ju så att den här kvinnan där har nog bara ett ben. I alla fall så döljer hon det andra benet väldigt väl bakom. Något udda är det, man hade nog velat. Mm. Eller så har hon det under sig, vad vet jag. Men ja, jag tror att det också att hon har en protes i knät. Mm. Och visst, det är väl helt okej, jag har en protes. Mm. Så. Ja, nej, det var bara något som slog mig i alla fall. Men du, Fredrik, sa att det kanske är på gång också med vissa av de nya modellerna som har jobbat lite med text, va? Eller tyckte du nämnde något? Ja, precis. Det var ju bara häromdagen jag läste det. Jag tror den hette Pink Floyd eller något sånt där. Eller Floyd 2 tror jag det var nu. Så nu tar jag det från minnet här. Men det börjar ju komma nu. Så modeller nu då som också är duktiga på text, för att har vi Midjourney och Stable Diffusion och DALI och alla de här, så är de ju genuint dåliga på att skriva text. Vilket jag kan tycka på sätt och vis är lite ironiskt, att det borde egentligen vara en av dem. Det borde vara mycket enklare så här, att skriva en text på någonting än att göra ett ansikte som är realistiskt då. Men det har väl att göra med att de helt enkelt inte tränade på det, så att det är antagligen inte konstigare än så. Men nu kommer de bli förstås mycket bättre på det. Så det kommer nog gå i rasande snabbt. Och då kan det vara, det är ju ändå rätt kul och liksom när man får den biten. Så att då kan man ju göra lite snyggare infographics och faktiskt ha ett budskap med i bilden på ett helt annat sätt. Så jag tänker att om man nu gör sina PowerPoint-presentationer så skulle det vara lite kul att ha texten skriven på olika ställen i en genererad bild istället för att lägga upp. Just det. Ja, jag tänker att det finns så här ytterligare en nivå av kreativitet då. Dessutom då när du kan generera den här bilden så skulle du ju bara kunna snabbt kanske ändra texten också och en bilden genereras om med det här innehållet du vill ha då. På ett helt annat sätt. Så att de här statiska PowerPoint-presentationerna med olika fonter och sånt som du lägger ovanpå, det kanske blir en helt annan nivå på detta sen. Det vore spännande. Det har varit ett ganska trevligt, det finns säkert med ett trevligt presentationsverktyg där du har en prompt egentligen. Du ändrar aldrig, du lägger aldrig på någonting på själva ytan, utan du bara promptar dig fram till vad du vill ha på varje slide. Det kommer väl i PowerPointen såklart, men och som genererar bilder lika bra som Midjourney. För att det är ju det där, när man testar andra verktyg så blir man lite besviken, för Midjourney är ändå jäklar lite bättre tycker jag. Ja, nej, men den är värd då. Och det kan väl vara bra att tipsa alla som lyssnar på podden här nu, att om ni ska testa några verktyg så testa Midjourney. Mig veteligen är det bästa just nu. Mm. Ja, man är så här, vad är top of the line just nu? Ja, det är GPT-4 och Midjourney. Om man nu det blir lite roligare.
Ja. Men i Bings har man väl, vad är det, 25 bilder eller någonting kan man generera gratis där, så har man inte testat så tror jag man kan köra på den. Men den är inte riktigt lika bra, det är den inte. Och då är det risk att man blir besviken och sen så... Ja, sen är det ju det här, hade vi testat Bing i julas så hade vi varit helt fascinerade över hur fantastiskt det var. Mm. Ja. För då jämförde vi med Dali som var det här hetaste då, det var ju ganska trist egentligen. Även om det var superhett då. Så det är ju inte dåligt fortfarande om det är en första grej du ska testa. Så visst, testa Bing, det blir jättebra. Ni kommer bli jätteglada, men vill ha det roligaste så är det Midjourney. Mm. Ja, och, jag tänkte... Använd också ChatGPT för att hjälpa till med prompterna. Det är next level, men att hjälpa till med prompterna och beskriva. Och då kan du göra, det finns ju det här som heter few shot learning. Nu kan jag det här uttrycket eftersom jag gick igenom den här Andrew NG's kurs i prompt engineering. Men just det här att ett väldigt effektivt sätt att få ChatGPT att göra det du vill, det är ju också att ge den lite läroexempel. Så att i din prompt så berättar du lite grann om hur du vill att det ska vara. Och då kan man då lägga in, det finns massvis med stora repositories där folk delar sina Midjourney-bilder. Och då kan man ta lite av de här prompterna på sådana bilder som man, ja men det här var snyggt liksom. Så man använder lite av de här orden som triggar liksom en bra bild då, att det är taget med en viss kamera och ett visst, och så vidare. Så då. Skickar man in det med prompten och sen så beskriver man att jag vill nu att du tar fram ett gäng prompter. Du kan ta fram några stycken som beskriver. Och då kan du med... Det fördelen med att jobba på det här sättet är att då kan du beskriva väldigt så här målande. Beskriv målande en bild av en man som sitter på en parkbänk och han ska vara dyster och du vet, eller vad det nu är. Du kan beskriva det med dina ord. Och du kan beskriva det på svenska dessutom. Ja, och då så skriver du att jag vill ha det på engelska, för Midjourney tar bara engelska. Mm. Och då kommer den ge en mycket mer målande, för den målar ut det här mycket mer än vad du själv kanske kan då. Och sen tar man bara in med den till Midjourney. Och det är ett väldigt effektivt sätt som jag ofta använder för att få ut det jag vill ha. Alltså att jag använder, precis som vi pratade om precis i början av det avsnittet, är att jag använder ju AI:n som en tankehjälp för mig nu då när jag ska generera bilder med en annan AI. Du skulle visa någon bild där. Bara för att du sa här i december när jag, den första bilden jag testade, Fredrik, du la ju ut inför jul, tror jag det var, så la du ut en bild på dig själv som jultomte, så här riktigt snygg bild på Facebook. Så då tänkte jag, nu ska jag ge mig in i det här. Det var innan jag inte testat Midjourney alls, utan jag tänkte jag skulle använda Stable Diffusion, så jag använde Diffusion B då på Macen och generera. Så tänkte jag, då laddar jag upp en bild på mig och så gör om mig till jultomte. Det har hänt saker som dess. Det har hänt lite saker. Vad ni ser här är ju, jag vet ju vilket foto det är, mitt profilfoto nämligen, som den har tagit. Och sen har den försökt, jag vet inte, det ser inte ut som, det ser bara skräp ut. Men ändå kul att ha den där bilden lite på samma sätt som jag minns mitt första så här Commodore 64-program som så här, kan man spara undan och ha och titta på när man blir gammal. Så jag vet inte. Ja, du får lägga ut den där bilden i våran Discord också. Så att, ja, den kommer kanske som avsnitts... Du kanske får ett litet uppdrag nu så innan slutet på showen att köra ditt samma foto som Santa Claus genom Midjourney. Precis, och då försökte jag det. Your free trial has come to an end på Midjourney. Den försökte dra på ett kort som inte funkar där. Precis. Så att skicka prompten till mig så kör jag den så länge. Yes, då ska jag göra det. Under tiden ni gör det så kan jag ju dra den här. Jag gjorde ju, i helgen så gjorde jag ju en liten... AI-experiment här nu då. Och det här är ju högst... Alltså idén är Johans idé. Jag tänker så här att du ska få höra det. Att det var liksom du kläckte den här idén. Men det är ju från den här att allting är AI-genererat. Och jag tror Johan, du hade det här som ett exempel på någon av dina föreläsningar. Just om den här kvinnan Anna då som levde för länge sedan och att vi nu går in i det. Så jag tog mig friheten att omarbeta den här idén och göra det till en film som då ironiskt nog då handlar om att allting kommer vara genererat, men den är ju genererad. Så det här använder jag då Eleven Labs som talsyntes
Midjourney som själva bilden, och sen förstås då GPT-4 som manusförfattare. Och ja, ett verktyg som inte egentligen är AI, det var att jag ville, ett problem som var svårare än vad jag trodde, för jag har inte gjort det innan, jag hade ingen professionell programvara, men det är hur hårdkodar jag undertexter på en video. Men FFmpeg kan jag säga, det var räddningen här då, otroligt bra. FFmpeg är ju räddningen i många fall när man jobbar med, ja, sådana saker. Ja, men det ska bli spännande att höra. Jag kör den här, vi får se, ni får hojta till om ljudet inte hänger med här ute i tabben. In this tranquil vista of the 19th century, our eyes are drawn to a woman posed before an idyllic Swedish cottage, its quaint charm radiating a sense of warmth and simplicity. This woman is Anna, a figure from over a century ago whose existence was remarkably distinct from our contemporary lives. Her clothing, the meals she prepared, the tools she employed, all were the fruits of her own hands or those of individuals within her immediate community. Her resources were harvested from the very land she trod upon daily, her skills a legacy inherited from generations past. In Anna's world, the local and the tangible reigned supreme. Her homely cottage was not a prefabricated product of some distant factory, but a labor of love, pieced together from timber hewn from the neighboring woodland by skilled local craftsmen. Her attire wasn't spun in a far-off industrial plant, rather, it was a tapestry of sheep wool collected from her own flock, dyed using botanicals from her own garden, and crafted into garments during the quiet solitude of winter evenings. Every item in Anna's sphere of existence bore the unique fingerprint of its creator, a testament to the individual effort invested in its creation. They were all threads in a rich tapestry of relationships and stories, connecting her to her community and the nature that surrounded her. The tranquil meadow in which Anna stood was one day visited by a peculiar stranger, a traveling salesman peddling a variety of goods. Among his wares was a selection of factory-made fabric, a stark contrast to the homespun textiles Anna was accustomed to. This was her first encounter with mass-produced materials, a harbinger of the profound transformations to come. As we journey from Anna's time to the present day, the scenery shifts dramatically. The objects that populate our world today are largely indistinguishable, forged in factories situated continents away. Individuality and narrative have been supplanted by uniformity. We have swapped the singular for the standardized, the artisanal for the automated, the local for the global. Today, we stand at the brink of an even more profound metamorphosis. We are entering an epoch where not just tangible objects, but intelligence itself, can be factory produced and disseminated on a global scale. Pioneering artificial intelligence technologies like AutoGPT are reshaping our world, enabling the generation and mass production of intelligence on an unprecedented level. Just as the Industrial Revolution phased out artisanal goods in favor of mass produced products, this AI revolution threatens to supplant many human cognitive tasks with machine generated intelligence. Much like our adaptation to a world brimming with mass-produced objects, we may soon find ourselves navigating a world saturated with mass-produced intelligence. As we teeter on this precipice, we should take a moment to remember Anna. We should remember the merit of the unique, the artisanal, the local. As we hurtle towards a future characterized by mass-produced intelligence, let's endeavor to preserve the human touch, the individuality, the narratives that bind us together. Because while mass production has brought us an abundance of conveniences, it has also chipped away at elements intrinsic to our humanity. As we stride into the future, let's aspire to a world where AI and humans collaborate, capitalizing on the strengths of both to craft a world that is not just efficient and productive, but also deeply human and interconnected. The tale of Anna can spark thoughtful discussions about the ethical implications and potential impacts of artificial intelligence, the importance of retaining human elements in our increasingly automated society, and the potential challenges and opportunities we face as we continue to incorporate AI into our daily lives. Ja.
Det var ju nästan, det blev nästan lite dystopiskt. Så. Mm. Ja, det var inte riktigt, det blev inte riktigt, jag tänkte nog inte att den skulle vara dystopisk, utan jag tänkte att det skulle vara, men rösten i sig förstår jag att den gjorde, jag kanske kunde valt en mer happy voice då, lite grann. Ja, men det är i alla fall, vad ska man säga, jag tycker att den här historien också är en bra storytelling av liksom det som vi befinner oss i nu. Att den här Anna nu då som levde på 1800-talet i det här, det är ju förstås en helt fiktiv historia, det hoppas jag alla förstår. Och man kommer i kontakt då kanske med någon typ av produkter som kanske har börjat göras i fabriker. Men det mesta är fortfarande handgjort på något sätt då. Och att det finns då en relation. Det är väl så där utvandrade här för mig, så blir just den här, det kommer ju någon och säljer tyg just. Det är ju väldigt speciellt där i den. Det var bara en Och just att allting då kommer vara genererat ganska snart då, precis som våra prylar runt omkring oss. Och det behöver ju inte bli sämre. Det blir bara annorlunda. Och jag tror att det här föder ju kanske någon typ av annan kreativitet som inte har funnits innan då. Att vi kan nu fokusera på helt andra saker som människor då. Bygga den där katedralen som vi pratade om. Och inte bygga, inte mura tegelstenar. Precis. Det ser ut som Anders har fått till en jultomteversion. Oj, den roterade studien. Ja, den är lite roterad. Men det är konstigt alltid när jag, det är så konstigt för att när jag använder Midjourney så representationen av mig är en helt annan person. Det är inte jag liksom, men det blir alltid samma person. Så att, det är lite så här spooky, så det är mitt AI-jag snart, den där personen liksom. Den ser inte riktigt ut som mig. Jag vet inte varför det blir så där, men lite märkligt. Vissa lyckas ju få, när man använder Midjourney med sina egna bilder, så blir de väldigt lik hur man ser ut. Ja, visst. Medan Anders håller på och vänder den där, så ska jag bara då påminna återigen om före har vi här då. Och då pratar vi The Fusion B för inte så länge sedan. Och sen här har vi nu Midjourney med samma punkt. Jag vet inte om någon är så himla lik mig. Jag tror inte ni skulle gissa att det var jag, men det är ju ändå kvalitetsskillnad, kan man väl lugnt säga. Ja. Det där ser ju ändå, vissa av de där bilderna skulle man ju ändå ta för. De är inte fotorealistiska i det här fallet, utan det är ju mer en vackert tecknad eller målad bild på något sätt. Va? Ja. Mm. Nice. Innan vi slutar, jag vill också berätta, jag tänker att vi bara ska, vi håller på så länge vi håller på, va? Är inte så? Vi kommer inte komma ifrån den här poddstudion. Nej, men det är så mycket spännande. Anthropica, vi pratade ju om open source-modeller här nu innan och modeller. Mm. Och jag tänker att det är en sak som jag inbillar mig i alla fall att alla har upplevt när ni har jobbat med ChatGPT är ju att det ta slut på minne. Vi tar kycklingtestet till exempel, Anders, där när du skriver in och sen kollar hur mycket den kan komma ihåg. Mm. Och den har ju du har ju en viss kontext. Varje prompt, det är ju lite som att du pratar med en människa som är helt blank varje gång. Om man nu skulle ha en människa som har ett mycket, mycket kort guldfiskminne. Nästa gång du pratar med den här människan så får du förklara hela historien från början en gång till om vad du vill göra. Men ger du rätt instruktioner så kommer den här människan vara alldeles duktig. Och sen träffar du på den här människan i korridoren en kvart senare och då får du prata om allting igen då. Och det här har ju med den här token limit. Så att GPT 3.5, den har ju en limit på 4000 tokens. Det betyder alltså att den prompten som du puttar in och resultatet som du får tillbaka. Det är alltså totalt vad den kan ha som kontext då i närtidsminnet om man nu ska säga det. Och det som händer är att den faktiskt skickar, som jag har förstått det, hela den här prompthistoriken upp till den här tokenlimiten. Så om du har en lång konversation så flyger den här konversationen i sin helhet med varje gång in du trycker på. Så det är det som är minnet då. När GPT-4 kom, de som har ChatGPT Plus, då har de en modell. Det är den som är tillgänglig med plusvarianten. Den har 8000
tokens i limit då. Så den har alltså dubbelt så mycket närtidsminne då. Så det går alltså att jobba längre i den här chatttråden då innan den börjar glömma bort vad som sades i början då. Och som jag har förstått det, så du får gärna rätta med det Anders, så tror jag inte den sammanfattar och kommer ihåg, utan den klipper helt enkelt bara bort den över historiken. Så du får en... Ja, den klipper bort den, precis. Ja, och den klipper skulle... tidigare gratisvarianten. Och det har nog med att lasta lite mindre med det helt enkelt. Ja, så kan det vara. Men det är så här då, och sen finns det ju en modell som har, den är inte öppen för access för några personer annat än stora företag som har avtal med OpenAI. Men GPT-4 har också en modell som har 32 000 token i limit då. Och en token motsvarar ungefär 0,75 ord. Så att alltså 8 000 token limit, 6 000 ord. 6 000 ord, vad kan man säga? Det är ju ändå ganska mycket text, men du får inte in en hel bok i alla fall. Och då, när man har den här begränsningen, då kan man ju bygga, vi har pratat om det innan, du kan bygga agenter som skapar sig ett sorts minne. Att när du använder Bing till exempel, eller du använder Google Bard eller vad det nu är för någonting, då går den ju ut och hämtar information på nätet. Eller om du har ChatGPT-plugins då. Och puttar tillbaka det här, kanske i en sammanfattad form, in till den här prompten med dess du vill ha svar på frågan då. Men du har fortfarande bara det här minnet att jobba med. Så du kan putta in sammanfattad, komprimerad information där i den. Det som börjar hända nu, det är ju att nu börjar den här modellerna växa så mycket i korttidsminne, om man nu kallar det där, om man är i den här prompt-token. Och Anthropica släppte ju nu i helgen, eller var det innan helgen, men alldeles nyligen i alla fall, en deras klod med 100 000 token i limit då. Och det är alltså 75 000 ord. Och nu börjar vi prata om att nu kan du alltså klippa in en hel bok i en chatt och fråga frågor. Och det här tycker jag är så sagolikt spännande. Och det finns lite, det finns papers på detta som, det var några ryssar som jag inte kommer ihåg namnet på nu, som det kom också för några veckor sedan då, där de hade hittat någon metod för att komprimera och göra det ännu bättre, där de menade på att du kunde komma upp i 1 miljon ungefär med den här metoden i token limit. Så det jag tror vi kommer se nu är att det här kommer växa. När det här växer, då skapar vi också så fantastiskt mycket mer möjligheter än vad vi redan har. Att göra komplexa saker, verkligen. Ja. Så jag tänker så här, att bara en sån grej att du med one prompt, du kan ta en hel bok. Jag vill säga till exempel då, jag läste ut Wilderängs böcker här nu om Stjärnfall-serien och sen tyckte jag, det vore lite kul att ha nästa bok här. Mm. Jag puttar in nästa bok och sen ber jag, skriv en bok till. Jag vill att jag fortsätter på historien. Jag vill att det ska sluta olyckligt. Eller vad du kan säga. Och den kan göra det med en prompt då. Hur bra det blir vet man ju inte. Men bara möjligheten att den kan bearbeta så här mycket är rätt häftig. Det innebär också att du kan skriva program och behålla en arkitektur och jobba efter den. Ja, och just för programvara kan jag tänka mig kanske är den största skillnaden då. Jättestort. Man kan läsa in ett helt GitHub-repo liksom med... Ja. 100 000 rader kod och få in i varje fall en stor del i en prompt bara då. Sådär. Och då behöver man ju inte, alltså skillnaden är väl att du skulle ju kunna träna en modell på det här GitHub-repot antar jag och sen börja prompta mot den och kanske, fast i och för sig, även när du bygger program idag med GPT, så man gör en enklare grej, det är en databas och det är någon frontend och någon backend. Och så börjar man be om frontend-grejerna och så ber man om backend-grejerna. Och sen när man väl ber om databasen, då har den börjat glömma bort vad den gjorde. Så det är en databas som inte är dugg kompatibel med backend-grejerna längre. För att den börjar på ny kula. Upp samma mål men ett nytt sätt. Mm. Och det löser sig med en sån här grej. Ja, för då så behöver man inte träna om någonting utan bara ställa frågorna. Man bara fortsätter liksom. Ja, ja. Mm. Ja, men det är ju trevligt. Och jag menar, då är ju det här problemet löst och då kanske vi inte kommer att behöva prata om att vi behöver ha specialtränade modeller, utan vi kan ha språkmodeller som är fantastiskt duktiga på språk och sen så kan vi
använda. Liksom. Ja, kul. Det har ju hänt, det där... Tips där när man utvecklar, det har jag märkt i alla fall när man sitter och skriver program här nu, att det är ju, innan så har ju jag varit av ganska dålig vana, så brukar mina filer bli ganska långa och stora, och jag använder mycket funktioner och skapar inga klasser, och ja, nu är vi inne på det. Och nu har jag, i med den här begränsningen i ChatGPT, så blir det lätt att jag börjar strukturera min kod, kanske på ett bättre sätt skulle jag vilja säga, för just att man vill jobba med en klass och en funktion eller i taget då, och ha dem väldefinierade och beskrivna med, för då kan jag, då spelar det ingen roll om jag glömmer bort allting annat, för då har jag beskrivit det väl i den här klassen, och du har din init och allting och sånt, och då blir det enklare. Så där har jag blivit en bättre programmerare bara på grund av den begränsningen då, skulle man kunna säga. Eller så får du börja med Perl och så får du lite kortfattad kod istället. Ja, kanske det. Kanske lyssna på Developers-podcasten då med Madde som vi har som gäst här senare i veckan, och deras Clean Code-avsnitt skulle kunna passa in i den diskussionen kanske. Det har hänt mycket, mycket mer. Jag tänkte vi bara ha lite korta nyheter kvar. Jag tror vi hinner med dem även om timmen är sen här. Men Berkshire Hathaway hade ju sin årliga företagsfrågestund med Warren Buffett och Charlie Munger i Omaha, USA. Där kom det mycket artiklar då ur en fråga som ställdes, hur de ser på AI då. Och jag tar upp det bara för att det har fått mycket spridning, men här ska man ju veta att de blev ju, det är ju en fråga från publiken, och de svarar ju ganska spontant på de här, och det är lite roligt. Charlie Munger är väl född 1924, så det finns ju en del erfarenhet att plocka av i det fallet, och Warren Buffett är väl ung med sina 92 år eller vad han klockar in på. Så att, men Charlie Munger tyckte väl att den gamla vanliga hederliga intelligensen räckte nog åt honom. Och sen så fick ju väl Warren Buffett svara på det här också. Och han uttryckte väl en viss oro då. Han såg ju stora möjligheter i att använda detta för alla typer av analyser. Han har ju egentligen byggt hela sitt företag på att varit fantastiskt duktig på att sitta och analysera data egentligen, och här såg han väl att det här kommer den här maskinen att kunna göra alldeles utmärkt, men han såg också en stor fara då, jämförde det här med atombomben, och det var väl det som fick lite rubriker återigen, men vi har väl varit där så många gånger och pratat om de här bitarna, så jag tror inte vi behöver utveckla det vidare. Men jag har länkat i alla fall om man vill titta på frågan, hur den kom där. Sen tycker jag att det har varit mycket snack kring video nu. Det börjar komma. Det har varit, jag menar, bild och text har ju har dominerat nyheterna kring AI under lång tid. Men nu tycker jag det börjar smyga sig in ganska mycket kring just video. Jag tyckte det var lite roligt. Jag spelar den för er som tittar här då. Men en helt AI-genererad variant på Sagan om ringen då, i Wes Anderson-utförande med helt andra skådespelare än de vi är vana vid, bland annat Bill Murray som Gandalf, eller vad det kan heta i den här The Whimsical ja, Fellowship. Ja. Där ser vi Bill Murray. Men det här är ju lite gjort med samma teknik som du använde nyss, Fredrik, med Anna här, det vill säga den här Ken Burns-effekten på bilder, det vill säga att man helt enkelt bara panorerar i en bild och då får man en känsla av viss rörelse. Men sen är det ju också då vissa 3D-karaktärer och sådär som är till viss del genererade här utifrån en stilla bakgrund. Det ser rätt så flamsigt ut och sådär när man tittar på det nu, även om man inte återigen skulle kunna drömma om att göra något sånt här själv för ett halvår sedan, men nu kan man faktiskt göra en sån här trailer på en helg. Men jag tror att vi kommer att se det har väl släppts lite andra nyheter kring just Gent 2 från Runaway och lite sådär, att de börjar bli riktigt, riktigt kraftfulla. Det var någon som hade gjort, vad var det, något filter för att göra om allting till Minecraft stuk så här från vanlig videofilmat, att man filmar bara en kort snutt med en vanlig kamera och sen kan man få det där att se ut som att det är gjort i Minecraft istället och så att video, det kommer nu. Och det har vi väl varit. Jag undrar fortfarande när vi ser musik i någon större skala. Eller ja, har, och,
Det var ju nästan en var det meningen den segwayn där, Anders? Eller var det bara att du råkade hamna på den? För Google släppte ju sin Music LM har ju släppts nu också. Den har de ju hållit på. Och det har ju, man har inte riktigt vetat varför de har hållit på den. Det var ganska länge sedan de släppte en demo där man kunde lyssna på den. Men nu, bara i veckan, så gick de ut med att det är väntelista för vissa, man får sätta upp sig på den. Jag tror, Fredrik, du tipsade direkt om den i vår Discord där, så de som var snabba kanske sitter tidigt i kön här nu då. Jag har inte fått tillgång ännu, så jag har inte kunnat testa den. Men de som har testat den har väl varit väldigt, väldigt... Man har sett mycket rubriker så som "This will change the music industry forever" och så vidare då, kopplat till det här. Ja, och jag la någon, jag ser ju, du har ju la en länk där på hur det ser ut också. Det har vi Google Music LM där då. Och det har ju, det här papret släpptes ju då faktiskt den 26 januari, så att det har ju funnits att läsa om det här innan då, men nu har de släppt det som ett verktyg då. Återigen då, AI. Vad var det mer? Ja. De sa, jo just det, AI sa de också. AI. Så, och här var det är några olika exempel. Det är den där Video to Minecraft som vi kan se då på vänsterskärmen där. Vilket är, och det, här använder de den här så kallade control net då. Och det är ju en metod liksom att kontrollera outputen då väldigt väl. Jag kan inte detaljerna helt enkelt hur detta fungerar, men det är ju väldigt kraftfullt för att liksom styra den här outputen till den här modellen då. Och i detta fallet då är det ju Runway, den här Runway ML som vi har pratat om då innan. Och lika vant så kan man ju också nämna det här med Synthesia, som jag tror också vi har pratat om någon gång tidigare, att du kan skapa dina sådana avatarer. Och du har ju också möjlighet nu då att rendera, alltså en avatar i 3D med en, alltså, tokrealistisk upplösning då, den är alltså generativ modell då, inte en 3D-modell med polygoner och vektorer och någon texture på liksom, utan det är en annan typ av modell då. Så att det här kan man ju tänka sig då, att det är ju inte helt långsökt att tänka sig att detta kommer påverka våran filmindustri väldigt mycket. Eller det gör väl kanske redan där. Gör tankeexperimentet och projicera de här, just det här du såg, visade på din slide nu med ganska ändå pajiga video och 3D-modeller. Och så drar vi samma streck som vi gjorde med Midjourney då från förra året fram till idag. Ja, det kommer nog hända lite på den fronten kan man tänka sig. Mm. Där kan ju också bara känna till att OpenAI släppte väl också sin Texture 3D som ett experiment här, där man kan skapa 3D-modeller med hjälp av prompta nu då också, som ett separat verktyg. Jag har inte hunnit titta på det alls egentligen. Meta kom ju också med sin ImageBind. Hette den så? ImageBind. Jag har skrivit det i alla fall. Men där man kan kombinera då ljud och bild och text på väldigt häftigt sätt. Det vill säga, du kan mata in ett ljud och då kan du få det här ljudet illustrerat i form av en bild. Så de demar väl med en tiger som morrar och då kommer det ut en bild på en tiger kort och gott. Och skickar du in en bild på en hund så får du ut ljud som låter som en hund då. Så att det är också, det går ju också i den här tangentens riktning då när det kommer till, det är ju en jätteindustri att lägga ljudeffekter på film. Det behövs ju om man ska ha en realistisk och bra upplevelse på en film, så behöver det ju vara ljudeffekter kopplat till allting, och då är det inte långt borta att tänka att den här typen av verktyg skulle man då kunna använda i post-production och bara helt enkelt lägga på de ljud som saknas när man tittar på det. Utöver det börjar ta slut i mina anteckningar här, det är kanske tur det, klockan är, det har gått över en och en halv timme här nu, men jag kan också rekommendera det senaste TED-talket, i alla fall det senaste som ligger uppe just nu då, med Imran Chaudhry, och där slaktade jag hans namn, men han har tidigare jobbat på Apple med produktutveckling och jobbar nu på ett eget företag där de håller på att ta fram en liten häftig, jag fick lite Star Wars-känsla, en liten sak som sitter på bröstet och som man duttar till, och sen kan man ställa frågor till den här, man kan hålla upp handen och så får man en laserprojektion och är egentligen då en personlig AI som är med dig
hela tiden. Och det är också en intressant detalj på hans presentation där, så har han en bild på sin dotter och då säger han att det här är den enda bilden i hela presentationen som inte är genererad. Med tanke på vi pratade om annat tidigare. Mm. Så den kan jag rekommendera om ni inte har sett den. Spännande. Har ni? Det var ett uttömmande avsnitt bara för att ta en liten catch-up på någon vecka. Sådär. Det har inte hunnit med hälften av det som vi kanske borde hunnit. Men vi kommer igen. Sådär. Ja, det kan vi väl garantera att vi gör. Och innan vi är tillbaka så tycker vi ju att ni ska gå in i valfri poddspelare, ge en liten tumme upp eller ett betyg, det uppskattas alltid. Och styr in till vår Discord som numera då heter AI i utbildning. Ni hittar länk till den i show notes kopplat till när ni lyssnar eller tittar på det här då. Och sen missa inte vår intervju, Anders, med Madde, som Madde. Vi hade. Och den kommer att släppas onsdag. Så den dyker väl automatiskt upp i er poddspelare där också. Med det så önskar vi er alla en fantastisk härlig vecka och även långhelg som det säkert är för många av er i alla fall. Jag ska iväg och titta på lite djur och grejer i min plan här. Så att, vi får se om jag springer på någon. Ha det så himla gott allihopa. Hej. Hej då.